Jag heter alltså Marie Kraft och jag är, jag kan säga med en gång att jag är faktiskt uppvuxen i Halland, i norra Halland på gränsen till Göteborg. Men jag gick grundskolan i Bursärskolan i Särö, var det, Kungsbacka kommun. Och sen så gick jag på gymnasiet till Göteborg. Men sen försvann jag till Frankrike och studerade arkitektur. Och sen har jag studerat en del scenkonst där och fortsatt att vara i Frankrike i många år. Och just nu så befinner jag mig i Rom och i Neapel där jag håller på att dra igång några forskningsprojekt. Men jag kan inte säga att jag kan Varberg så där väl, men jag har rört mig ganska mycket i den här regionen när jag var lite yngre. Först kanske jag skulle vilja tacka då Ingmar Arnesson som inte presenterade, jag vet inte om du presenterade själv så mycket, men som jag har hört mycket om i många år på dina olika uppdrag och som jag träffade för ett år sedan. Och tack för att du har bjudit hit mig och oss och dragit igång det här projektet, för det tror jag det kommer bli spännande i vår, och det är också väldigt intressant att få vara med i ett sånt här sammanhang med så här tidigt i en planeringsfas. För det tror jag att det är inte alltid att kultur och konst kommer in så här tidigt i stadiet när man planerar nya områden. Jag har alltså en arkitekturutbildning i bakgrunden. Jag tänkte dra lite snabbt bara av var jag befinner mig själv, men sen ska vi mer prata om Varberg och andra platser i Europa. Och jag läste arkitektur på 90-talet i Frankrike och blev ganska tidigt intresserad av hur man kan kommunicera arkitektur och hur man kan föra ett samtal om arkitektur med andra än arkitekter och andra professionella. Och utifrån det så började jag arbeta mycket med barn- och ungdomsprojekt, mycket med skolan, liksom för att se hur man kan, kanske med tanken att om man klarar att prata med och förklara och förstå hur barn hanterar liksom arkitektur och stadsmiljö, så kanske man kan börja förstå sen hur vuxna tänker när de blir lite vuxna, för de var också barn innan. Och då kom jag in i flera sammanhang med bland annat många italienare och fransmän som jobbade med de här frågorna i början på 2000-talet. Sen har jag väl blivit mer och mer kanske intresserad av just själva planeringsprocesserna och hur kultur och konst också, som har de konstnärliga processerna, hur de kan kanske tillföra någonting eller vara en del av våra samhällsutvecklingsprocesser på något sätt. Och då har jag fortsatt studera urbana studier i Frankrike och har nu ett doktorandprojekt där jag arbetar med konstnärliga processer och stadsutveckling. Jag ska se, jag har några bilder här. Ska vi se. Om vi kan hitta den. Är den här? Nej, vänta, det är den kanske. Just det. Och vad jag börjat fundera kanske mer och mer på är det här liksom, vilken är relationen och när kan konst och kultur, och det här kommer Jonna prata mer om senare, lite mer kanske vad kultur är, för det är väldigt brett, men när jag pratar om konst så menar jag nog mer liksom konstnärliga uttryck i många, på väldigt många olika sätt, och inte bara då bildkonst, tänkte jag bara precisera med en gång, för det är viktigt. Och det kan ju då hur det kan vara som en aktör eller en katalysator kanske i olika förändringsprocesser. Vi pratar mycket om stadsutveckling, och idag tror jag det är jag som många andra som arbetar med de här frågorna är lite känsliga för utvecklingsordet i sig. Och man kanske mer vill tala om förändring, att det händer någonting, det förändras, och att det är planering. Men just det här med utveckling, det är ju mer frågan om vill man verkligen att man ska, är det så viktigt att det kommer liksom någon annanstans? Men att det sker förändringar, och då är det intressant för mig att se var kan de här konstnärliga uttrycken kanske och metoderna,
vara en del av de här förändringsprocesserna och det som sker när en stad förändras. För det gör den ju, det vet ju alla egentligen att det gör den vare sig vi vill eller inte. Och då, vi pratade om det här lite tidigare, man pratar ofta om street art idag som en konstform som är väldigt effektiv och som är en del av sin samtid. Och det kan, vi kommer nog diskutera det lite mer i vårt samtal senare också. Men det, jag tror att till exempel den här bilden till vänster är, det är en fransk konstnär som började på för... Ja, det här arbetet var på 90-talet, men det var, han började mycket tidigare än så. Och han arbetar då med att klistra upp papper alltså, i städerna. Och har alltid arbetat liksom med att skapa något slags nytt rum med att bara klistra upp bilder på, ja, som är på tunt tidningspapper, kan man säga. Och han har då blivit väldigt känd på det här. Och han har, men han har ju alltid arbetat väldigt mycket utifrån platsen. Det här är ett projekt han gjorde i Neapel på 90-talet. Och alla vet om det här. Jag pratar med konstnärer men också andra människor i Neapel känner till det här. Fast det finns ju ingenting kvar. Och det är mer för att liksom lyfta det här med att det är också väldigt viktigt att det, den konst man använder i en stadsmiljö är också, det är intressant när den kan förändras. Och Ernest Pignon, Ernests projekt är ju av, liksom i princip bara att den kanske hänger upp i några månader eller några veckor eller bara... Även om ingen tar ner dem så kommer de försvinna. Men de har ändå en väldigt stor... Ja, de har ett stort värde nu i efterhand. Sen kan man ju också göra måla på fasader för att det blir nästan som en offentlig utsmyckning. Och det är väl någonting som man också kan diskutera, men det är en annan form. Sen kan ju konsten vara mer kanske interaktiv än att man... Att konstnären själv gör projekten. Det här projektet som i år... Jag vet inte, det är väl inte klart här, men de är alltså nominerade till Kaspersalinpriset. Projektet med en bastu i Göteborg. Det är ju ett tjusigt objekt och intressant att det har nästan blivit som en, liksom en skulptur i Göteborgs hamn. Men det är ju också ett projekt som har byggts med invånarna och med personer från Göteborg och gjordes på några veckor av en grupp europeiska arkitekter som bara kom till stan. Ja, kom väl på att de skulle göra någonting och drog in människor i det här. Så att nu är det ett fint objekt och kanske en skulptur som kan få ett arkitekturpris. Men från början är det här ett projekt som har skapats med en kanske ganska annorlunda process. Så det är kanske det som är också intressant. Att man kan, det man, resultatet ser inte alltid ut som det är. Och vi ser kanske inte idag att det var så interaktivt nu när de är nominerade och man visar de här fina bilderna som man ofta gör på arkitektur. Och sen så finns ju alla andra former med gatuteater som jag vet att ni har haft ganska mycket här. Mycket i Halmstad i många år. Hur man kan arbeta med stadsrummet. Att göra tillfälliga projekt med allting som utgår från kanske karnevalkultur och olika festligheter. Event som man ibland då som konstnär kanske idag känner lite att man inte vill dras för mycket in i. För att det blir så mycket kommersiella krafter som kan ta över. Och att det är mycket... reklam och mycket liksom att man mycket politiskt bakom, politiskt kanske från en mer institutionell nivå, att man använder de här eventen för att lyfta en stad och visa att den är levande. Men någonstans finns ju också mycket man kan göra, tror jag, och det kommer säkert komma upp i Lorenzo Oliviers inslag också, om att mycket av det man kan göra som verkligen skapar ett nytt liv i en stad är saker som kanske inte är så materiella och inte så långsiktigt synliga. Men är mer att man skapar liksom möten och låter människor ta plats på ett annat sätt. Sen så tyckte jag att Ulf Andersson som har en regional dialekt skulle kunna läsa det här lilla citatet som är otroligt känsligt. Säkert många av er har läst Italo Calvinos städerna, de osynliga städerna som finns översatt i svenska men till annat, de flesta andra språk. Och jag tror att det är det som kanske kan bli väldigt intressant också i det här konstnärsresidenset som kommer vara här. Att konstnärer kan också bli en annan observatör och beskrivare av miljön. Och att på något sätt att det här man kommer utifrån och har kanske inget egentligt uppdrag på plats mer än att man bara ska vara tror jag kan vara väldigt bra när man ska försöka
se vad är det som händer här, vad är det som finns och vad är det vi kan göra. Men man måste alltså börja också med att kunna beskriva och observera på ett annat sätt. Och ett av de här perspektiven, liksom att få ett annat perspektiv, det skulle kunna vara ett konstnärliga. Och då är Italo Calvino för mig och för många arkitekter, tror jag, men för många, är ett bra exempel på hur man kan beskriva någonting utan att ens definierar vad det här är. Boken handlar ju om i ett antal beskrivningar som små essäer om ett antal städer. Och inga verkliga städer, men alla har ett namn och alla beskrivningar är väldigt detaljerade. Och i slutändan så får man väl mest en idé om vad en stad kan vara överhuvudtaget. Men jag låter Ulf läsa, du har mikrofon. Ja. Det är fåfängt, ädle Kubbakon, att försöka beskriva för dig staden Zaira med de höga bastionerna. Jag skulle kunna säga dig hur många steg trapporna har, måtten på pelargångarnas valv, hur de här zinkplattorna taken är täckta med. Men jag vet att det skulle vara som att inte säga något alls. Det är inte detta som är staden, utan staden är förhållandet mellan måtten på dess utsträckning och händelserna i det förflutna. Avståndet mellan lyktstolpens bas och en hängd inkräktares dinglande fötter. Tråden som spänns från lyktstolpen till staketet framför den. Girlangerna som pryder gatorna där drottningens bröllopskortege drar fram. Det där staketets höjd och älskaren som klättrar över det i gryningen. Denna våg av minnen suger staden i sig som en svamp och utvidgar sig. En beskrivning av Zaira som det är idag måste också innehålla hela dess förflutna. Det är skrivet i gathörnen, på fönstergallren, på trappornas räcken, på åskledarna och på fanernas stänger. Och varje liten del är i sin tur full av repor, skråmor, hack, inskärningar, märken efter sparkar. Tack. Den är läsvärd, kanske ni förstår. Lättläst och läsvärd bok. Om ni inte har läst den. Och konst, då kan jag tänka mig att det här konstnärliga närvaron i ett stadsområde eller i ett projekt, i en planeringsprocess, kan då vara det här sättet att hitta ett annat perspektiv. Och det perspektivet tror jag också, det är ju intressant också när man arbetar med historia, som ni sa när ni pratade om ett fredsprojekt här i år, fredsjubileet. Också att man använder det här, kan använda en historia, en lokal historia, men också en mer global historia för att liksom sätta sin egen samtida situation i perspektiv. Och det är väl kanske det som jag har blivit väldigt intresserad av genom att försöka röra mig i Europa, att det här geografiska rörelsen, att man flyttar sig, kan vara nästan ett verktyg som är otroligt effektivt för att försöka få perspektiv. Och att då bjuda in andra som också rör sig gör att samtalet kan öppnas upp. Och det är jag väldigt tacksam för idag, att det här mötet kan bli då med ganska djupa internationella perspektiv. För både Olivier och Lorenzo har stark erfarenhet från de platser där de är uppvuxna och har arbetat många år. Och jag tror att vi behöver det mer och mer. Och idag är det ju en politisk fråga, och det här vi pratar om det här varje dag, hur människor rör sig och hur vi ska göra med alla som bara rör sig. Men det finns ju någonting otroligt berikande i möten med människor som har levt på en annan plats och kommer att bo någon annanstans. Och nu är vi de konstnärerna som kommer vara här pratar ju svenska och känner till Sverige, men har också flera av dem bott på andra platser och har erfarenhet av andra stadsmiljöer. Det tror jag kommer vara jätteintressant när vi kommer vara här i maj. Så vad jag gjort efter mina olika kulturprojekt och experiment som jag höll på med efter mina arkitekturstudier, så drog jag igång ett eget projekt 2011, och det var i Reims i Frankrike, som är en stad som ingår i franska staten, har de senaste 10 åren eller jobbat med enorma upprustningsprojekt av sina miljonprogramsområden, om man kan kalla dem så. Och då gjorde vi ett residens. Jag drog med mig 5 andra konstnärer och arkitekter och en musiker. Det var en marionettteaterarbetare, pedagog, landskapsarkitekt och en skulptör.
Och vi bodde i det här kvarteret som höll på att rustas upp. Det var ju speciellt, man inte måste det, tycker man ju, det är ganska roligt ett tag. Men det kan, man förstår också att det kan vara ganska tufft. Det är alltså områden som är, de byggs ju om, för det är miljötekniskt och det ska isoleras. Och man försöker bygga om alla de offentliga rummen och försöker göra om trappuppgångar och alla gemensamma utrymmen. Och det är otroligt komplicerat, och vi kom in just i det läget när det var väldigt mycket redan var bestämt. Det var väldigt spännande ändå. Vi fick en arbetsplats också i det här kvarteret och var inbjudna av kommunen i Ras. Men kom in väldigt sent, tror jag, i planeringsprocessen för att vi egentligen skulle kunna förändra någonting. Men jag tror för oss konstnärerna och för mig så var det otroligt intressant vad vi lärde oss själva på det här. Och vi valde att komma tillbaka flera gånger. Vi var först en period på 3 veckor och sen kom vi tillbaka nästa år. Flera perioder på 2-3 veckor. Och vi lyckades kanske då skapa en liten trädgård i det här kvarteret verkligen för de boende som fortfarande är kvar. För många har ju då, kan inte bo kvar under arbetena just, så är det ganska tomt. Men framför allt så tror jag att det lärde mig att förstå hur komplicerat det är. Hur lång processen är och hur svårt det är med bästa viljan i världen. Alltså även om man är inbjuden av bostadsbolaget som vill att det ska hända saker och kommunen. Så när processen är igång så är det väldigt svårt att bryta upp beslut och försöka styra om. Och det är ju därför det är väldigt intressant att ni har också dragit igång någonting mycket tidigare här, om jag har förstått det rätt. Just nu, utifrån det projektet, så har jag mer och mer börjat intressera mig av Sydeuropa, som har helt andra förutsättningar och inte alls den här starka, kanske institutionella krafterna och ekonomin bakom sig som Frankrike och Sverige har. Och just nu så gör jag en studie på ett kvarter som ligger i Neapel, som heter La Sanità, ligger väldigt centralt i Neapel och är kanske ett av de, om man tittar på siffror så är det kanske ett av de fattigaste kvarteren i Europa. Men också ett kvarter där verkligen riktigt fattiga människor och riktigt rika människor bor mitt i stan, mitt i historiska centrum fortfarande. Och det tror jag, det är svårt att hitta någon annanstans i det vi har definierat som Europa i alla fall. Och där så arbetar, och varför jag tittar just på La Sanità är för att där har jag alltså mött flera projekt där man arbetar både med historia, alltså väldigt tydligt med sin lokala historia och sitt lokala kulturarv. Bland annat ett stort projekt med katakomberna San Gennaro som har rustats upp och nu sköts av en grupp unga människor som nu har blivit lite äldre men som från början var i 20-årsåldern, som har dragit igång en verksamhet som är för turister men som också är som en med mycket interaktiva projekt och också mycket samtidskonst, så att de bjuder in andra konstnärer att arbeta med dem. Men det utgår helt från ett lokalt initiativ där kyrkan är med och de här lokala föreningarna, kan man säga. Teatern detsamma kommer också från ett helt lokalt initiativ där det är en grupp som har arbetat med amatörteater i alla år som nu dessutom då bjuder in professionell teater. Och det här projektet, det här är 3 exempel. Det finns mycket, mycket mer egentligen i det här lilla kvarteret som är på gång. Men det här kanske är de största, de stora initiativen. Och Palazzo Liguri som är ett privat palats som ägs av en privat prinsessa. Och det är ju spännande, om man kommer från Sverige har man liksom svårt lite att förstå vad detta är för verklighet. Men det här är en annan verklighet och det finns otroliga krafter underifrån. Och det tycker jag, för mig är väldigt spännande att se när då inte den här institutionella maskinen fungerar riktigt. Vad händer då? Och ibland, det är ju inte så att man skulle vilja att institutionerna försvinner. Men när kommer de här att kunna plockas upp? Och hur kommer de att organisera sig och bli något mer än bara lokalföreningsaktiviteter? Eller jag menar någonting som är jätteviktigt men kanske inte riktigt är det man kan liksom skapa en långsiktig planering och förändring i ett kvarter på. Och då är det här Palazzo Liguri ett helt rent privat initiativ med privata intressen eller en privat ägd lokal som då upplåts för olika dansföreställningar,
konstnärer får bo där väldigt billigt, för det har den här damen bestämt att hon tycker att det är bra att de är där, så de får hyra billiga lägenheter, de kan arbeta där utan någon som helst egentligen liksom definierad struktur. Och så det är vad jag håller på att arbeta just nu med, och jag tycker att Neapel är värt ett besök om ni är intresserade av att se någonting helt annat. Men att det är också väldigt spännande att se att även om det är så olika och så helt andra förutsättningar än de vi är vana vid, så hittar man hela tiden liksom det här med stadsliv och vad vi verkligen trivs i, tror jag är någonting som är universellt. Och det är kanske det som vi är lite ute efter att, ja, att försöka definiera och ha med oss när vi planerar nya områden. Här är min mailadress. Om ni har frågor, och sen även i fortsättningen, vi kan fortsätta utifrån den här dagen att också kanske hålla någon slags dialog eller kommunicera om någon är intresserad av det, så kommer ju vi, jag var här tillsammans med de 6 konstnärerna i maj, och jag kommunicerar gärna liksom och skickar vidare om ni har frågor till de andra som kommer att tala idag. Så därför kan det vara, jag tänkte att det kan vara en liten kanal mellan oss. Nu så kommer jag lämna över ordet till Olivier, som då inte förstår svenska, inte förstått vad jag har sagt, men now I will let you talk, Olivier. You don't know what I said, but it can be interesting to see if there is some connection. So vad kan jag säga om Olivier? Jag känner egentligen inte Olivier sen tidigare. Jag lyssnade på honom för 5 år sedan när han presenterade ett projekt som jag hade hört väldigt mycket om. Det är alltså staden Nantes i Frankrike, som ligger i nordvästra Frankrike, som har blivit otroligt omtalat de senaste åren för att vara en av de städer i kanske Göteborgs storlek ungefär som har lyckats på många sätt, som har lyckats med att använda kulturen, men också att lyckats att hålla en socialt, att man har tagit hand om sin stad, man har kunnat renovera de gamla områdena och samtidigt hålla igång en slags kultursväng som nu plockas in i Paris. Man har olika museidirektörer som man plockar till Paris, och vill, och arkitekterna lyfts som Frankrikes bästa arkitekter och så vidare. Och mycket, mycket kommunikation och mycket snack omkring det här. Men då när jag hörde Olivier första gången, så fick jag en uppfattning om att det var mycket, mycket mer som hade hänt i Nantes. Och det var mycket mer som var på gång än det man kanske då ville, det som man använde sig av på nationell nivå. Och Olivier har alltså börjat, vad som är spännande är att han har börjat att arbeta med kultur och sen då valt i ett land som Frankrike som har en ganska stark kulturinstitution, så har han valt att försöka arbeta med kultur utanför kulturinstitutionen, men snarare i samhället på många andra sätt. Så att han är alltså konsult i stadsplaneringsfrågor, men alltid i relation till kulturprojekt, konstnärers medverkan. Och det, han kommer nog prata mer om vad han menar med det, men det kreativa i planeringen.